kjent som det beste landslaget i mange, mange år, spesielt på bredden. Når man kaller de første sju som bøyer, så kaller du på benken. Altså dem som sidder på benken, de spiller i Flensborg, Kiel, Paris, Füchse Berlin, så ja, dem ser ekstremt brede ud. Så ja, dem er også favoritter, men det er jo ikke altid favoritterne vinder. Sverige har en ganske bra trupp med. Några debutanter, det är alltid kul att se. Ja, men alltså, jag tycker att vi har en oerhört stark trupp. Och sen så får man ju ha att de har trott på sin filosofi med tvåvägsspelare och sånt. Men det är klart att jag hade gärna sett en sån som Simon Jeppsson som är ett alternativ med en renodlad skytt som skulle kunna förändra en matchbild om det skulle gå lite i stå. Andreas Nilsson är klart att man vill ha haft in. Men framförallt så är det ju väldigt spännande nu. Det är ju första gången på flera år vi kanske har 8, 10, 12, 9 meter som platsar i ett, alltså som har hög standard och som kan gå in i nästa vilket landslag som helst. Förr i tiden har vi inte haft så många, men många unga, Erik Johansson, han Valenius från Montpellier, plus de som vi redan har. Så vi har ju också även många 9 meter som inte får plats.